Närtrafikbussen på linje 914. En busstur mellan Vårberg och Skärholmen. Ja, bussen tar endast 15, högst 20 passagerare beroende på hur många rullatorer som ska med. Men den är väldigt populär. Närtrafiken är verkligen lokal och linje 914 är älskad av sina passagerare, framförallt i de övre åldrarna. De kallar buss 914 för Antikrundan. Pensionärerna vill inte ringa färdtjänst. De anlitar hellre Leif Berlin som kör Antikrundan. Bussföraren som alltid är beredd att ge ett handtag till den som ska gå på bussen. Perfekt. Varför det då? Ja, vi kan inte klara oss utan den. Vadå då? Ja, jag bor ju för långt bort. Jag har ingen bil. Så jag orkar inte gå så här långt faktiskt. Nej. Så det är bra. Hur ofta åker du då? Ja, det är 3 gånger i veckan ungefär. Mm. Är det något trevligt på den här bussturen då? Ja, det är alltid. Det är bara beskedliga. Bussturen är alltid trevlig. Alltid bra. Ja, de är perfekta. Och sen är det då, det är ju gamlingar. De gör inte så stort väst av sig. Men färdtjänst då? Ja, men det är för kort. Det vill jag inte liksom besvära med. Nej, för det här är någon slags mellanting. Ja, det är det. Ja. För att det är många som egentligen skulle behöva färdtjänst. Men nu tar de det här istället alltså. Hur ofta åker du den här bussen då? 3 gånger, 4 gånger per vecka ungefär. Ja. Det beror på hur mycket vi måste köpa och vi måste komma ibland till vår central för att kolla hälso. Ja. Och... Men du väljer den här bussen framför annan kollektivtrafik? Jo, det får precis komma framför hemma. Ja. Då, och sen chauffören är mycket trevliga. Även Leif Berlin har döpt buss 914 till Antikrundan. Den är ju speciellt anpassad för äldre, så namnet passar verkligen bra. För honom handlar bussföraryrket om kundservice. Leif Berlin skapar relationer. Han tvekar inte att hjälpa till. Och det uppskattas av Antikrundans resenärer. Ja, det är jättekul. Alltså, för jag tycker det här med service och erbjuda hjälp när det gäller en sån här linje, det är A och O. Vad är det du gör då som är så speciellt? Jämfört med en vanlig bussförare? Ja, alltså de här kunderna som använder den här bussen, de vill ju ha extra hjälp många gånger och ta sig in och ur bussen. Och det är det som jag kan erbjuda. Och när man sitter så här och kör då varenda dag, så är det ju ofta så att man lär känna en del kunder bättre än andra och lär sig vilken hjälp som de behöver för att ta sig in ur bussen. Så att det är jättekul att höra att man får kvitto på att det jobbet man gör är bra. Men ni är pensionär, det är perfekt. Jag kliver på morgonen och handlar. Ja. Sen går idag, då har man alltid någonting att prata om sen. Men betyder bussresan någonting mer för dig än bara att handla? Ja, men man träffar ju grannar. Vi pratar, det är som en familjebuss. Ja. Träffar du ingen folk annars då? Har du ingen hemma vid? Nej. Så på det viset är det skönt att komma ut? Ja. Det är det. Tack. Jag har ju kunnat tagit den andra bussen. Ja, är inte du sen idag? För att jag åker? Ja. Ja. För det första så har vi världens bästa chaufför. Trevlig. Jaså? Ja, mycket. På vilket sätt då? Han är trevlig. Hjälpsam. I alla situationer. Ja. Och du kan behöva hjälp ibland, eller? Du säger att han är hjälpsam. Det tror jag vi alla. Ja. Det är en härlig stämning mellan bussföraren och hans gamla passagerare. De lär känna varandra väl. Men resenärernas höga ålder kan också bli till en nackdel för Leif Berlin. Eftersom många är äldre så kan det hända att den här passageraren avlider. Och då känner man ju väldigt saknad och man blir gripen av det som har hänt. Du känner en personlig sorg alltså? Ja, det blir så. Det blir som en personlig vän efter att man har kört
en tid så blir det så, och man kan inte motarbeta det på något sätt, utan det är bara om det är någon passagerare som man är van att hämta vid ett bestämt ställe vissa dagar i veckan och den här personen inte längre står där, så känner man en saknad. Och nu får du en passagerare. Ja, nu får jag en passagerare. Jag ska hjälpa dig. Vad är det du heter? Vilka råkar den här bussen? Chocoloco Bangoche. Nej, jag heter Arne. Arne. Ja, det var lättare att stava det där sista namnet, tror jag. Du stavade det första namnet då? Nej, det var bara ett skojnamn jag brukar använda. Men när jag säger jag heter Arne, många brukar vara väldigt förvånade. Det är en ganska annorlunda aning, Arne Weise eller Arne Häggfors eller så vidare. Mm. Varför valde du åka bussen idag då? Pappa vill gå lite mer in i stan, så han vill ha lite kraft till det. Han gillar att röra på sig. Mm. Men det blir lite mycket med trapporna och sånt, så vi tar bussen och jag ska ner med honom till centrum och handla lite. Antikrundan har ramper, vilket gör på- och avstigningen enkel. Ibland kan lyften bli tunga. Leif Berlin är mer bekymrad över att flera busslinjer har brist på uppehållsrum för toalettbesök. Ibland kan det bli så bråttom att paniken är nära. Det kan ju vara så vid vissa tillfällen att man inte har någon möjlighet, och det är klart då kan det uppstå en del problem som man är tvingad att lösa. Ja, vad gör du då om du inte har någonstans någon toalett att gå på? Ja, då får man göra så att man får stanna till om det inte är allt för allvarligt det man ska göra, och försöka och kissa någonstans då bakom någonting. För någonting måste man ju göra, man kan ju inte sitta och kissa på sig, så att säga. Om han skulle bli tagen av polis för sitt besök i naturen får han själv betala böterna. Pengar som han hellre använder till betydligt roligare saker. Han hämtar Antikrundan 8:30 i Skogås. En timme senare är buss 914 ute på slingan. De är tillbaka i garaget 3:45. Vi kommer tillbaka om en timme. Det ryktas ibland om att Antikrundan ska läggas ner. Leif Berlin vill gärna köra bussturen så länge det bara går. Ja, jag hoppas det, för att det är ju ett stort behov, och det hör man ju lite grann när man pratar med passagerarna, att de är väldigt rädda för att en sån här linje ska upphöra, för det här är ju trots allt en livlina för dem att i vardagen komma iväg till bank och post och livsmedelsbutiker och annat. Så. Tackar för allt med mig. Ja, vad tänker du om framtiden? Hur länge tänker du jobba? Ja, det här jobbet tänkte jag ju hålla på med fram till min pensionering då. Men så får vi se om jag slutar något år tidigare och arbetar extra med det här. Men jag tycker att det här är så pass trivsamt, så att jag vill gärna fortsätta om jag har möjlighet till det.